Och så kära följare och vänner, har det kommit paket ifrån södra Europa till oss från ett specialistgäng, och det är väl en av de mest välpaketerade leveranserna vi har fått på länge. Och det här är ju riktiga otroliga grejer faktiskt, som är, vi pratar lite NASA-teknologi i form av, och även då flygplan, rymdraketer och stora liksom akvarium och så vidare. Jag ska försöka förklara vad den här glaskuben som det ser ut, som faktiskt inte är glas, vad det är för någonting här. Och det är så otroligt robusta grejer. Ska vi se här. Ser man ju min hand och tumme där rakt igenom. Och vi pratar ju rejäl tjocklek på de här grejerna. Ska vi se här. Om man går och öppnar. Ja, det är så. Jag klipper upp här. Oj, oj, oj. Och detta, då vänner, är en möjlighet för oss på svenska marknaden och Norden, Skandinavien, och eventuellt kunna erbjuda Infinity Pooler på riktigt. Där vi ska dyka lite närmare om vi har rätt typ av kund framförallt då, eller beställare. Men som sagt, det är speciallösningar, det är inget för den som ska bygga en traditionell pool på något sätt. Utan här pratar vi ju Rolls-Royce i första hand då. Spännande, ja, men vi återkommer kring det här lite mera. Så får vi se, det är ju en rejäl probit som ni ser. Och ja, som sagt, det är ju inte något litet glas det här, om man nu tänker det. Utan det här ska ju hålla för... ja, allt ifrån olika klorhalter, pH-värden, kemikalier, högt vattentryck. Man kanske ska ha cirkulation på badvattnet i poolerna. Det är också samma lösning. Om ni tänker att du ser ett väldigt känt hus på kanske någon mäklarserie. Där de säljer i Los Angeles eller San Francisco eller... Florida med flera. Eller Dubai. Och vissa lite rikare städer och länder. Så kanske man ser då att någon sitter i ett fantastiskt vardagsrum och ser upp de människorna som simmar ovanifrån. Och då är det de här lösningarna vi pratar om. Som kräver sin apparat också för att applicera och montera. Som är allt utom enkelt då. Med specialister. Så de har vi fått kontakt med. Så ni är hjärtligt välkomna, liksom om ni kanske planerar någon mångmiljonsprojekt här på pool då. Så kikar vi därefter. Ha det gött och simma lugnt, så bäddar vi vidare här för badsäsong 2023 tillsammans med er. Och lite nya vanliga projekt på pooler som ska byggas. Tack så länge, ta hand om er, så hörs vi.